Hallå där, välkommen! Idag har jag plockat fram ett avsnitt från 1994 där Glenning säger så här: se upp för hårt körda turbomodeller. Och för er som följer det här programmet, ja, ni vet naturligtvis vad det handlar om för bil. Det är samma bil som man säger, den är rejäl, säker och väldigt populär som begagnad. Då ska vi se vad det är för bil den ingår i den närmaste halvtimmen med Trafikmagasinet från 94. Hej då! Hej igen och välkomna till ett vintrigt Falun som väl knappast för tankarna till här med sommar och cabrioler. Men ändå kan vi inte undanhålla er den här. Det är en svensk, en helt svensk ny cabriolet-nyhet. Och den här, ja, den hade sin världspremiär i Detroit i förra veckan. Nu har den flugits hit till Trafikmagasinets studio i Falun och vi ska strax prata närmare om den. När vi ska byta bil då räcker pengarna kanske bara till något begagnat. Men vad är det vi ska satsa på egentligen? Ja, vi visar fel och brister och tipsar om de bästa årgångarna av Saab 900 som begagnad. Är bussen kanske morgondagens familjebil? Ja, vår testfamilj sätter betyg på Toyota Previa. Ofta har vi väl hört att Sverige är världsledande när det gäller barns säkerhet i bil. Och det stämmer också förmodligen. Vi har stolar och vi har kuddar, vi har en mängd hjälpmedel. Men nu kommer rapporterna som säger att vi struntar i det här och låter barnen åka utan bälte. Det här är bilder från en av polisens videobilar. En liten grabb i baksätet med hatthyllan som lekplats. Skrämmande bilder eftersom vi vet vad som sker vid en krock. Killen kommer att slungas framåt som en raket och chansen att överleva, ja, den är i stort sett lika med noll. Ja, det här vet väl redan de flesta vuxna, men ändå blir det alltså allt vanligare att vi ser barn i bilar utan bälte. Här har vi ett annat exempel från polisens videobilar. En liten tjej i knät på en vuxen i framsätet, båda utan bälte. Poliser vi har pratat med säger att vi slarvar allt mer och just då när det gäller barnens säkerhet. Och visst kan man väl kanske tycka att det är lite onödigt att spänna fast barnet för en kortare tur. Men risken att skadas, ja, den är förstås lika stor i stan som vid långturen. Och nu när bältesanvändningen sjunker ökar också risken att vi kommer att se fler sådana här olyckor där barn kläms ihjäl i famnen på sin egen mamma. Ja, så här illa är det alltså, trots att vi ibland anser oss som världsbäst på att just göra bilresan säker för de allra minsta. Blir kanske det här en vanlig form av familjebil i framtiden? Ja, många tror att bussen har en chans och allt fler tillverkare satsar på just bussar med personbilskomfort. Vår testfamilj har kört Toyota Previa. Ja, Tommy, är det här framtidens familjebil tror du? Jag tror att det är ett fint koncept. Det kan mycket väl bli en bra framtidsbil. Det finns både för- och nackdelar nu så här i början. Vad har du upplevt som mest positivt under de här veckorna? Ja, för det första så är det ju det här att man har väldigt lätt att bli populär bland ungarnas kompisar. För att de tycker det är väldigt kul att åka den här bussen. Man måste ha disciplinerade barn så de verkligen sitter i sätena. Men det är ju meningen när man har säkerhetsbälte på. Men det finns ett stort utrymme att röra sig och som regel så får vi in såväl skidor som bagage och packning när vi är iväg någonstans under de här veckorna som vi har haft bilen. Nu är det extremt kallt, det är minus 20 grader, men hur funkar värmen i den annars? Ja, vi har ju varit på några längre resor nu under vintern då och det vi upplever är att värmen räcker inte till de som sitter längst bak. Så de får ju sitta med jackor på sig. Jag har en liten egen försäkring här. Jag sitter på den här för säkerhets skull. Va? Det tar lite tid. Men det överväger det positiva, det tycker jag nog. Lätt med instrumenteringen, går säkert och tryggt. Jag är inte så förtjust i automatlåda. Det har jag aldrig varit. Det är mycket roligare att köra med golvväxeln. Sen var det automatväxel på den här bilen, vilket jag tycker är väldigt bra. Det är väldigt smidigt också. Det är en buss, det är inte en personbil. Hur upplever du den skillnaden?
utrymmet framför allt och att man sitter lite högre. Det känns väldigt tryggt. Bra sikt fram. Vindrutetorkar fungerar på ett utomordentligt sätt. Rymligt inuti. Sitter bra praktiskt taget i alla sätena. Jag tycker den är stor och rymlig. Fast den känns precis som ett hus fast en aning mindre. Och sen är det roligt att ta med kompisar. Varför då? Jo, vi brukar leka i bilen. Hur är den att parkera? Den är svår. Jättesvår att parkera. Hur brukar du göra? Ja, om det är mörkt och jag ska backa så får jag ibland gå ut ur bilen och titta och måtta lite grann så där hur mycket har jag kvar. För oss som kör bilen och ska ansvara för den så måste jag säga att det här känns väldigt trevligt. För här ligger både vatten och olja och spolarvätska lättillgängligt. Det är klart man frågar sig, var tog motorn vägen? Och då får man gå in igen i bilen och söka den under sätet. Den ligger alltså under bilen. Och det är väl bra det också. Vi ska gå och titta på en annan sak. Det är en liten nackdel tycker jag. Därför att äldre människor upplever den här tröskeln som rätt irriterande. Man måste alltså ha rätt bra styrka i benen för att ta sig in. Så för äldre människor är det väl bra när man väl kommit in. Men jobbigt att ta sig in har jag upplevt. Ja, insteget är högt och som Tommy sa så sitter motorn placerad mitt i bilen under framstolarna. Det här ger Toyotan en bra balans. På en av polisens halkbanor fann vi att den går lika stadigt som genomsnittsbilen trots bakljusdrift och det är ett bra betyg det. Ännu bättre vore det förstås med framljusdrift, inte minst på spåriga vintervägar. Hur är det då med krocksäkerheten? För det är ju trots allt en buss. Ja, av de här krocktesterna ser vi att man är ganska så chanslös. Föraren spetsas på ratten. Men då handlar det om bussar som inte fyller dagens krav. Det är minibussar av den äldre typen där föraren sitter bara några decimeter innanför stötfångaren. Den nya generationen dit Previa räknas, ja, där är deformationszonen större. Och trots att det är en buss så sitter man nästan lika långt in i bilen som i en personbil och Previan uppfyller också samma säkerhetskrav. Vi har tittat närmare på en rad krockar med just Toyota Previa. I det här fallet gick det cirka 100 km i timmen när taxin körde in i en älg, men skadorna blev måttliga. Takstolparna höll ihop taket så att föraren klarade sig med en stukad handled och 4 stygn i pannan. En förstärkt bur kring de åkande i kombination med den centralt placerade motorn gör att bilen erbjuder samma klass av säkerhet som de flesta personbilar. Vad är då som är bäst och sämst på den här bilen? Ja, Previa får plus för generösa utrymmen, hög komfort och bra köregenskaper. Minus ger familjen för otillräcklig värme och urusla värmestolar. Minus för hög bensinförbrukning, 1,3 har vi mätt upp mot 1,15 enligt Konsumentverket. Ett stort minus också för priset. 260 000 för Previa GL är på tok för dyrt. Mer prisvärd är då basversionen för 210 000. En nyhet i veckan är ryktet som säger att Saab är intresserat av ett eventuellt samarbete med Volvo. Något som vår tecknare Herbert Mydsam har uppfattat på det här sättet. Vad tror du om det, Christer? Ja, det är en snygg teckning från den gode Mydsam, men jag tror inte riktigt det är menat så. Det är mer eller mindre en tidningsanka att man har blåst upp det att det skulle vara någon slags fusion på gång. Det tror jag inte alls. Men därmed så tror jag nog att visst kan Saab sträcka ut en hand och säga okej, vi samarbetar om en del små grejer. Det tror jag bara är bra. Volvo och Saab är små. Man måste samarbeta för att överleva, sägs det. Ja, i varje fall så fick vi lära oss det när Gyllenhammar var Volvo-chef. Då var det stora planer och det skulle vara stora bildrömmar och stora visioner. Jag tror faktiskt att om man överger de visionerna och tänker sig mera i Saab för ungefär 100 000 bilar, Volvo 200-250 000 bilar, så tror jag alltid att det finns köpare till det antalet Volvo respektive Saab-bilar. Och då tror jag man kan säga skomakare, stanna vid din läst, stanna där du är idag. Nu sprack ju samarbetet med Renault. Vad innebär det om man är Renault-ägare i Sverige? Ska man snabbt göra sig av med sin bil här och för andrahandsvärdet sjunker? Nej, det tror jag inte du behöver göra. Faktum är att Renault kommer att satsa på Sverige och det var någonting som var klart innan det här avtalet sprack. Det kommer 3 nya Renault-modeller på den svenska marknaden. Renault Safran, en lyxbil, Renault Laguna och kanske också lilla Twingo. Så att de satsar på Sverige, det är en bra marknad.
En annan nyhet i veckan är att den svenska elbilstillverkaren Clean Air Transport som skulle bygga elbilar åt Los Angeles stad har gått i konkurs. Ska man säga att proppen gick? Ja, kanske Likström i alla fall. Det är dött idag. Men det är väl så när det gäller elbilar att där är marknaden väldigt svår fram tills att man får fram ett batteri med tillräcklig kapacitet i. Då kan vi använda elbilen för tekniken är enkel och den är alldeles perfekt. Men det här Clean Air Transportsystemet, det var ju en hybridbil där man alltså hade en liten förbränningsmotor som laddade en generator som gav ström till ett batteri som sedermera kunde användas till elmotorn. Men det där är ju ett sätt att gå liksom över ån efter vatten, för du kan ju lika gärna använda en liten förbränningsmotor på framtidens bil. Kanske med en turboteknik som Saab har visat vägen för. Och därmed så kan man få ner avgashalterna högst avsevärt, så förbränningsmotorn är ingalunda död ännu. Vi har ju kört åtskilliga elbilar här i Trafikmagasinet, både i Japan, i USA och Europa. Och för miljöns skull så hoppas man ju att de ska funka bättre än vad de har gjort som vi har provat. Ja, det har varit erbarmligt. De riktiga elbilarna, det är ju för dålig kapacitet med batterierna. Och hybridbilarna, det är liksom inte något allvar med dem ännu, utan man har inte utvecklat tekniken tillräckligt. Så att jag tror nog att inom överskådlig framtid så kan vi nog hellre se en utveckling på förbränningsmotorn. Kanske andra bränslen. Det finns spritbränslen, metanol, etanol. Det finns vätgas som finns i kulisserna. Och kanske en del andra saker som vi kan vänta oss i framtiden, så får bensinmotorn eller förbränningsmotorn minst lika ren som de andra. Fast man jobbar vidare med elmotorn, och frågan är ju då hur länge dröjer det, tror du, innan du kommer åka din elbil hit till Falun? Ja, det tar nog en bra stund eftersom jag har en 20 mil drygt att åka. Så det betyder ett ordentligt batteri eller en väldigt lång sladd. Porsche 911. En Lamborghini. En Dodge Viper. Oj, vad många drömmar det finns. Drömmar att en gång i livet få sätta sig bakom ratten i någonting alldeles extra. Vem blir då gästföraren som Trafikmagasinet bjuder in till Stockholms bilsalong och som får förverkliga sina drömmar? Ja, kanske finns svaret bland den här brevhögen. På lördag 21.00 sätter sig den lyckliga bakom ratten i sin drömbil. Missa inte det extra Trafikmagasinet lördag klockan 21. Första generationen av Saab 900 som gick i graven i fjol är faktiskt en väldigt populär bil på den svenska marknaden. En gammal bil, ja, nästan 15 år, men åldern spelar i det här fallet inte så stor roll. Det är en rejäl bil och en säker bil, och det gör den populär som begagnad. Ta bara det där med en tvärgående skyddsbalk under instrumentbrädan och instrumenteringen med stora, tydliga, runda mätare. Utrymmet bak, ja, det räcker väl till för en normalpassagerare, men det är väl inte något jätteutrymme. Men köregenskapen är i alla fall toppen. En undanmanöver i 60 går helt perfekt, trots att vi har gjort bilderna här i slow motion för att visa hur bilen uppför sig. Mycket snyggt. Motorerna är långlivade, men köp helst en bil med bränsleinsprutning, för de är mer bensinekonomiska än för gasamotorerna. Och chassit, ja, det är synnerligen robust. Det vill mycket till för att ge det här stryk, och några större reparationer brukar man knappast uppleva när det gäller chassit. Undersidan är slät, det finns bara en utpressning för avgassystemet. Rostvarning, ja, det är de sträckade partierna, det vill säga samtliga kanter i karossen. Det finns många olika modeller, Saab Turbon känner vi igen på den lilla spoilern på bakluckan. Det började redan 1968 med Saab 99, och 10 år senare så kom den första 900, och det var en betydligt mer utvecklad bil med bättre inredning och bättre komfort. Och sen var det ju förstås det där med fronten på 900 som var längre än 99 och därmed ökade krocksäkerheten högst avsevärt. Just den här modellen, femdörrars kombikupé, den mest efterfrågade begagnade. Ett riktigt bra köp. Vad ska man då betala för en femdörrars halvkombi med manuell låda? Ja, för en 86 får man ge cirka 50 000, en 88 runt 65 och för en 90 cirka 90 000. Turbomodeller och fyrdörrars sedanmodeller är cirka 10 000 billigare oavsett årsmodell. En varning är på plats för turbomodeller med många mil på mätaren. Förutom dyr försäkring kan det kosta skjortan att reparera växellåda, drivaxlar och bromsar. Modeller före 85 hade också problem med turboaggregatet.
Mer fakta om Saab 900 hittar du i vårt faktablad där vi också presenterar Saabens närmaste konkurrenter. Faktabladet beställer du genom att sätta in 40 kronor på postgiro nummer 9064-7. Som bonus får du Trafikmagasinets smarta häfte med tips hur du kollar upp en begagnad bil och inte blir lurad. För några veckor sedan så var det världspremiär i USA på en helt ny Saab. En Saab som mottogs mycket positivt av den amerikanska fackpressen. Och på lördag ska den premiärvisas här i Sverige. Men redan nu kan vi ge detaljerna om bilen här i studion. Christer? Ja, det kan vi. Det handlar ju om den nya Saab 900 Cabriolet. Och det sa man ju redan i somras när 900 presenteras att det skulle komma en cab. Men egentligen så är det där med cab lite felaktigt uttryckt, för det här är en allvädersbil. Den passar nämligen naturligtvis perfekt eftersom man kan ta av taket för fina sommardagar. Men caben är dessutom gjord så förnämligt tillsammans med värmesystemet att den också passar för djävulska vintrar. Så en allvädersbil är det. Tre olika motorer kan man välja mellan. En fyrcylinder 2,3 på 150 hästar, en turbo på 185 och en V6 på 170. Men det finns många andra roliga detaljer på den här. Vi kan ju till att börja med se att den saknar störtbåge. Och anledningen till det är att man tror att köparna, särskilt i Amerika, inte vill ha en störtbåge. Så istället så har man fått lägga ner väldigt mycket utveckling på att få själva vindrutebågen kraftig. Och faktum är att den här bågen tar upp hela bilens vikt idag. Så den är en ersättare till störtbågen. Sen har vi en liten rolig detalj här. Den här lilla bullen. Den innehåller bälternas övre infästning och det är bara för bälterna ska komma rätt över axeln, inte över armen. Sen måste vi naturligtvis titta in i den. Och här ser vi ju då vanliga säkerhetsgrejer som krockkudde i ratten. Det går även att få krockkudde på högersidan. Men det som är intressant med cabben är att man har gjort hela tröskelpartiet mycket, mycket stabilt. Så att det faktiskt klarar samma krockkrafter som i en vanlig sedanbil som har tak. Och det är ovanligt för att vara en cab, att de är lika starka. Sen är det intressant att man kan fälla ner bakre ryggstödet. Det gör att man kan få ett långt bagageutrymme, antingen sommartid för surfingbrädan eller vintertid för skidorna. Och titta vad snyggt de har löst det här med cabben. Den går nämligen helt ner och täcks av en särskild täckplåt. Helt ner med cabben och sen automatiskt på med täckplåten. En läcker vagn, eller hur? Men nu är det förstås bara det där med priset. Billigaste versionen 299 000. Och vill man ha turbon eller V6an, ja, då är det strax under 330. I förra programmet så kunde vi berätta att nackskador i samband med olyckor ökade mycket kraftigt under 93. Många drabbade har det svårt att bli trodda av läkare och försäkringsbolag eftersom det är skador som inte syns utanpå. Vad har du upplevt som största problemet efter olyckan, Annette? Ja, det är nog att inte fungera som innan olyckan. Att allting tar mycket längre tid. Kan du ge exempel? Ja, på mitt arbete att jag inte kan sitta för länge vid skrivbordet utan får resa mig upp och göra någonting annat. Städa hemma, handla, sy till exempel kan jag inte göra precis som jag gjorde förut. Det är ganska precis 2 år sedan den här olyckan inträffade. Har du fått ersättning? Ja, det har jag fått. Anita Jabin, 2 år. Det är ganska snabbt att få ersättning, har förstått, i sådana här sammanhang. Ja, 2 år är ingen ovanlig tid. Snarare att många skador tar längre tid. Det kan ta ända upp till 6 år att reglera en skada. Du har representerat whiplash-skador under många år. Vad är det som är svårast som du ser det? Ja, det svåraste är att påvisa skadan. Man får alltså förlita sig på den skadelidandes egen berättelse, de subjektiva besvären som den skadelidande har. Och det finns alltså idag väldigt små möjligheter att rent tekniskt bevisa att man har en sån här mjukdelsskada som inte vanligtvis syns på en vanlig röntgen. Du har sagt att det är först nu försäkringsbolagen också börjat ta det här på allvar. Vad är anledningen till det? Är det samma sak? Ja, det är ju så att forskning och utveckling går framåt. Och det har gjort att man har alltså lättare kunnat säga att viss typ av besvär härrör sig till den här typen av skada. Och det är alltså det då, plus naturligtvis utvecklingen, både på forskningsområdet också, som gör att man kan fastställa att det är en whiplash-skada.
Whiplash-skadade som vi har kommit i kontakt med anser ofta att läkarna är direkt okunniga när det gäller sånt här. Delar du den uppfattningen? Jag skulle inte vilja beteckna läkarna som okunniga, men det finns läkare som har mindre kunskaper på området. Och därför är det viktigt för de skadade att de söker läkare som kan området och för vilka då en läkare kan utfärda ett relevant intyg. Av reaktionerna hit till redaktionen vet vi alltså att det finns åtskilliga whiplash-skadade som inte blir trodda. Vad är ditt råd till dem? Ja, det är viktigt i inledningsskedet när man känner av att man har blivit skadad att man ber att få det antecknat i sin läkarjournal. Att man får antecknat vilka besvär man känner. Eftersom den här typen av skada många gånger inte ger direkt symptom direkt efter skadan, så att säga. Det är en del. Sen har man svårigheter i längden så kan man ju begära att få ett ombud som kan tillvarata ens intressen. En advokat alltså, men det är ju inte gratis. Ja, det är så att ofta så kan man få ersättningen då via försäkringsbolaget, så att det inte är alls omöjligt. Förr i tiden då var det enkelt att se att en Ford var en Ford och Opel en Opel, men annat är det idag. Nästan alla bilar verkar stöpta i en och samma form. När Mazda Miata kom här om året då fick den beröm för att japanerna hade lyckats imitera 60-talets engelska sportbilslook. Fast vad ingen visste var att bilen var ritad av designelever i USA. Toyota Lexus Coupé, ja, det är ett annat exempel på en japansk bil som en designskola i USA har tagit fram formerna på. Vi besökte skolan som heter Art Center College of Design och ligger i Kalifornien. Och det är för att titta närmare vad som ligger på ritborden hos morgondagens bildesigners. De kommer från Japan, Europa och USA och har en sak gemensam, att vara med och designa morgondagens bilar. Art Center College of Design har kommit att räknas till en av de mest prestigefyllda skolorna. Att den ligger i Los Angeles är självklart. Det är ju här i Kalifornien trenderna föds för att sedan spridas jorden runt. På en yta stor som Skåne finns runt 10 miljoner människor och nästan lika många bilar. Miljölagarna är världens tuffaste. Och kan man utveckla produkter som säljer här, då har man ett försprång som är rejält. We have found that over the years, the Japanese first started out by having their studios out here, and it wasn't but a few years later that the American manufacturers also decided that this outlook of passion for the automobile was so essential to work with. In fact, all of the auto clinics, or most of the auto clinics, are done here because there's an open mind. There's an open mind for innovations. There's early adopters in California in larger numbers than anywhere else in the United States. And this passion for the automobile is particularly pronounced in the south of California. Klarar man första terminen på Art College får man rita egna modeller. Fast grunderna hämtar man från klassiska bilar på den tid när Italien var centrum för världens bildesign. En roll som amerikanerna anser sig ha tagit över idag. I think Southern California. Not be just because I'm here, but I think that the rest of the world has recognized that this must be a leading place for trends to happen. So about 18 of the world's design manufacturers have chosen to put a design studio in Southern California. Mercedes sponsrar projekt där unga designers från Japan och USA tar fram grunderna till vad som kan komma att bli morgondagens tyska Mercedesbilar. Och de bästa eleverna går direkt från skolbänk till bilfabrikens designavdelning. We are always on the search for excellent designers, for the best designers available in the world. And we found out the
Art Center College of Design is one of the best sources, if not the best in the world. Morgondagens Märsa är det den här, svulstig och nästan vulgär. Eller en tvåsitsig sportkupé, kanske med solceller och batteri. Eller varför inte rent av dags för en småbil med storbilens säkerhet fast nytt tänkande om miljön. As we know, for next century, the environmental will be a very important issue. All these things, designing for a luxury car, if it's a big one, how big is the battery? Because the battery is going to be, the weight of the battery is also a very important thing too. So all these things combined together, designing a luxury car for the next century, I think will be a very big challenge for car designers. Yes, I think there always will be a market for a luxury car, a large luxury car. Maybe not so big a market as there is now, but there always will be one. Men den självklara frågan, ja den är förstås, behövs det bildesigners i en tid när datorerna ritar våra bilar? But the future is a computer, but someone has to have the brain power and the idea and the creativity to make things new. Or a computer would just keep repeating the same whole thing without the inputs that it's need be. Med ritstift och dator växer bilden fram. En tysk statusbil ritad av en japansk designer i bilens hemland USA. Vem kunde väl ana det? Och för eleverna är målet att få designa morgondagens bilar, var spelar mindre roll. It doesn't matter, it depends who hires me or where they want me to go. Ja, kanske är det tur att man inte är bildesigner ändå. Men mer djärva framtidsformer ska det handla om i Trafikmagasinet på lördag. Just det, på lördag. Trendiga elbilar för framtiden. Svulstiga limousiner med inbyggd pool. Ja, det är ytterligheterna som möts på bilsalongen i Stockholm och vi berättar om nyheter och trender och provkör förstås också de hetaste bilarna. Möt tittaren som får förverkliga sin dröm och själv provkör något alldeles extra. En hel timme om bilarna för morgondagen i ett extra trafikmagasin på lördag klockan 21.